Tjena killar och tjejer, välkomna till den här videon där jag tänkte prata om vad Void Storage är för någonting och hur man använder det till och hur man använder det och vad man använder det till. Till exempel. Så Void Storage hittar du vid samma ställe som du hittar Reforging och Transmog och Item Upgrade. Finns i de ställen som jag vet att det finns i är Orgrimmar, Stormwind och Shrine. Och vill ni leta på vart Void Storage finns någonstans så är det bara fråga en vakt i Orgrimmar eller i Stormwind. Så är det bara att leta på Void Storage så får ni upp en liten flagga på mappen. Så vad är då Void Storage? Void Storage kan man säga är en extra bank som när din riktiga bank har blivit helt full men du känner fortfarande att shit, jag måste spara lite mer transmog eller andra saker. Saker som du kanske inte använder speciellt ofta. Och anledningen varför du ska stoppa in saker i Void Storage som du inte använder speciellt ofta är för att det kostar 25 guld att sätta in någonting i Void Storage. Det kostar ingenting att ta ut, men att sätta in så kostar det 25G. Och när du lägger in, nu ska vi greja lite här. Så till exempel, ska jag lägga in mitt head nu så kommer det stå att jag måste repara det först. Yes, you must repair that item before you can deposit it in the Void Storage. Så du måste i alla fall repara det först. Men om vi drar in en sak som jag redan har reparat eller som jag har full durability på. Så kommer det upp så här. Depositing this item will remove all modifications and make it non-refundable and non-tradable. Do you wish to continue? Så du kan alltså inte lägga in någonting som är BOE. Alltså någonting som du kan trada till andra, alltså något item. För då kommer det bli zonebound till dig. Du kan även heller inte, eller när du lägger in någonting så åker alla enchants bort ifrån itemet. Alla gems åker bort från itemet som vi håller till exempel på någonting här. Här har jag lagt in en transmog maze. Och då ser ni att socketen åkte bort och alla enchants och allting åkte bort. Och det kan man se på allting som jag har lagt här. Det är inga gems eller någonting på dem. Så när man väl lägger in så åker allt sånt bort. Så lägg inte in någonting som ni har tänkt att använda typ dagen efter eller liknande. Man kan transmogga genom att ha saker här inne. Så till exempel vill jag transmogga till den här Call of the Illidari Highlord så kan jag ha den här inne i Void Storage. Men jag kan även hitta på den om jag skulle vilja transmogga. Här är en Call of the Illidari Highlord. Så det är i princip, nu gick jag till fel gubbe. Det är i princip det man har det till. Man har det som en extra bank där man lägger saker som man inte kommer att använda på ett tag. Det mesta användningsområdet som jag har sett är att lägga in transmog. För transmog ska du förhoppningsvis inte ta ut någon gång. Det kan ju bara ligga här inne och så kan du använda det som till ditt transmog liksom. I Warlords of Draenor så kommer det komma en till sån här tab. Alltså den kommer bli dubbelt så stor. Jag vet dock inte om det kommer kosta och göra den större. Men det kommer komma en till tab i alla fall. Av vad jag har hört nu. Så Void Storage. En till bank kan man säga. Jag kan visa om jag lägger in någonting. Jag kan lägga in en ring. Så kostar det 25G. Och den lägger sig här. Vill man ta ut någonting, nu ska jag ta ut den här då. Så lägger man den bara i withdraw. Så trycker man på transfer. Så kommer den i din bag. Så det är det. Void Storage. En till bank kan man säga. Checka min YouTube-kanal för fler guider. Mount guider, PV-grejer och allt sånt där. Så ses vi i en kommande video. Peace out! Nope.